ska byta ämne, Elisabeth. Det ska handla om Haagtribunalen, eller där man har dömt krigsförbrytare och avslutats nu. Och det fick en dramatisk avslutning med då den här befälhavaren Slobodan Praljak som faktiskt tog gift i rättssalen och som dog. Han tog upp en liten flaska med cyanid och tog livet av sig helt enkelt inför öppen ridå just när domstolen fastställde 20 års fängelse för honom för krigsbrott. Vi ska ta och titta på hur det ser ut faktiskt. Praljak, you may be seated. Suci, Slobodan Praljak, nije ratni zločinac. Prijezirom odvaljujem vašu presudu. Stop, please. Please sit down. We suspend, please, the curtains. Oerhört dramatiskt förstås, Elisabeth. Ja, det är naturligtvis extremt dramatiskt. Det här är ju en kroatisk general. Han var den till exempel som beordrade sprängningen av den här gamla bron i Mostar, som ni kanske kommer ihåg några av er. Och han är ju då anklagad för krigsbrott. Han har hela tiden hävdat att han är oskyldig och... Det här var ett ovanligt dramatiskt sätt så att säga att visa detta. Och han har ju redan nu blivit martyrförklarad. Det hölls en tyst minut i det kroatiska parlamentet. Bosnienkroater har varit ute med tänt ljus till hans minne och så vidare. Så att det blir ett litet konstigt slut på den här krigstribunalens historia. Man har hållit på i 20 år och försökt ställa de ansvariga inför rätta. Och nu själva finalen, det här var ju en av de sista domarna, blir inte fokus på krigsbrotten och offrens upprättelse utan på Praljaks självmord. Ska vi titta på några av de mest uppmärksammade domarna då som vi har haft under de här åren? Här har vi ju Milosevic. Han fick ju aldrig någon dom faktiskt. Han dog ju i sin cell innan domen hade fallit. Fälldes aldrig för folkmord. 10 år senare så förklarade domstolen att man inte hade tillräckligt med bevis. Däremot så har vi ju den bosnienserbiska presidenten Karadzic som förra året dömdes till 40 års fängelse efter att ha varit på flykt då i många år. Och så har vi ju inte minst general Mladic som fälldes så sent som i november faktiskt för folkmord också. Så att det har ju tagit över 20 år innan de här riktigt stora fiskarna har fått sina domar. Och här har vi då till exempel Biljana Plavsic som var också serbisk president. Hon avtjänade ju faktiskt sitt straff i Sverige. I Sverige, ja. Precis. Ja, vi